Jag har här vitt ljus som faller in mot ett gitter. Och då griper andra och tredje ordningens spektra in i varandra. Vilken våglängd i tredje ordningens spektrum sammanfaller med våglängden 0,69 mikrometer i spektrumet för andra ordningen. Och Här så har jag då villkoret för interferensmaximum. Vid vinkelrätt infallande ljus med en våglängd lambda mot en dubbelspalt. Eller ett gitter med spaltavstånden D. Så här har vi gitterformen då. Så den är bra att känna till. Så det jag har här och det jag känner till det är att jag har en våglängd för det här ljuset i andra ordningens spektrum. Som har den här våglängden. Så jag skriver här då att. 2 multiplicerat med den här våglängden 0,69 gånger 10 upphöjt till minus 6 är då lika med den här, det här spaltavståndet. Och det känner jag ju inte till så jag skriver bara det här gånger sinus lambda n. Sådär. Och sen har jag min då sökta våglängd. vi då. skriver då sökta Våglängd. Så. Vi kallar den för Lambda 3. Så därför den hänger ihop med tredje ordningen då. Och då känner jag inte till den. Men eftersom att den här faller in då mot samma gitter här då. Så kommer det här spaltavståndet att vara lika stort. Och där de här sammanfaller så måste också den här vinkeln då för tredje ordningen, den här produkten som finns här. Den måste sammanfalla med det här som vi får där. Så det jag har här då det är alltså jag har tre. En är tre. Multiplicerat med den här våglängden som jag söker ska vara lika med då det här spaltavståndet multiplicerat med sinus för den här vinkeln då. 3 Sådär. Och vad vi får här och där ska det stå vinkel 2 då egentligen. Vinkel 2 Och där de här sammanfaller. Där strålarna. fall Måste. D sin lambda 2. Vara lika med D sin lambda 3 här. För det där. Och då måste alltså det där. Vara lika med det där. Så jag får då att 2 gånger 0,69 gånger 10 upphöjt till minus 6 måste vara lika med 3 lambda 3 där. Så min sökta våglängd är då 2 genom 3 gånger 0,69 gånger 10 upphöjt till minus 6 2 delat med 3 gånger 0,69 Gånger 10 upphöjt till minus 6. Och Det här blir då lika med 4,6 gånger 10 upphöjt till minus 7. Och Det här är detsamma som 460 gånger 10 upphöjt till minus 9. Så svar. Våglängden är 460 nanometer.